Den här filmen heter, vi ska kalla den för Loop Ways to Get Attached. Det är för att loop är en krok som jag har tagit fram som är speciellt lätt och speciellt trevlig att ha att göra med i olika sammanhang. Och svårigheten med en krok som bara är en krok egentligen är att visa vad den kan användas till. Och det här är en uppfinning som jag har tagit fram sedan tidigare, sedan några år tidigare, som jag har använt i hästsammanhang. Det är en krok med ett band som kan hängas på galler och som kan hänga hö och hinkar och sånt i häststall. Men så var det många som kom och sa till mig, ja, jag har använt den i tältet och jag har använt den i bilen. Och folk började använda på annat sätt än vad jag hade tänkt från början. Och då tänkte jag, nu när jag ska göra en ny version. Det är alltså en ny version 2012 som jag började och 2013 kommer den att ges ut. Då tänkte jag, då måste jag visa vad den kan användas till så att folk får lite idéer. För det börjar bli mer och mer folk som använder i olika sammanhang. Och så vill jag också rikta mig mot olika branscher marknadsföringsmässigt. Så det här är ju en reklamfilm. Så att olika statister ska vara med för att visa olika sätt att använda den här hängaren loop då, som jag kallar den för. Jo, vi har ju faktiskt tagit hit en hockeyutrustning som man kan hänga upp. Snyggt, i och med att man kommer hem från en hockeyträning och det ska hängas upp och vädras. Så kan man hänga den väldigt snyggt på loop, på en vanlig klädställning. Sen har vi haft en garderobs- eller hallscen där man hänger upp saker i en hall. Och man är olika personer och man kan hänga många saker på samma loop, samma krok. Vi har också haft en cykelscen där man förankrar loop. Alltså en handväska med loop för att ingen ska kunna ta den. Man kanske cyklar i stan och stannar vid ett rödljus. Och sen går på en gångstig kanske. Så jag kan faktiskt handväskan eller datorn bli tagen. Och då är det bra att sätta fast den med den här kroken till exempel. Jag tror det blir 7 scener idag. Jag hade tänkt att det skulle bli några fler, men vi hade inte så gott om tid. Det tog väldigt lång tid, för varje scen måste spelas in med ny rekvisita. Och vi har fått låna den här platsen som heter Marketplace i Borås. Och det är ju ingen naturlig inspelningsplats egentligen, utan vi var tvungna att skapa den här platsen. Och då var vi ute efter den största vita väggen. Och in till den väggen så fanns det en dörr, en glasdörr in i ett konferensrum. Och vi behövde den biten också att filma på, så att vår producent Sofia kom på att hon ville göra dörrar till den här dörren. Så att varje scen har sin egen dörr. Och så har hon och Peo som är filmaren skapat de här dörrarna och målat de här dörrarna. Och gjort det här som en liten rolig grej för att det ska byta scener helt enkelt. Så det är en scen där en tjej sitter i ett vardagsrum, en elegant kvinna sitter i ett vardagsrum. Och då har vi såklart sådana attiraljer runt omkring sig som är eleganta. Och så har vi en förrådsscen där vi har ett förråd där det ska mera vara robust och man hänger gamla saker bara och fundan saker. Så här visar det användningsområdet att från elegant till robust är tanken med de här olika looparna som kommer. För det kommer att bli olika band och olika krokfärger som gör att man kan kombinera som man vill. Så var det en ung kille som kom som skateboard precis, och han just i sportsammanhang så kan han också komma väldigt väl till användning i den här kroken, så att han visade hur man kunde kroka fast skateboarden på ryggsäcken, för då kunde han också ha med sig flera saker i händerna och ryggsäcken där hänger då skateboarden utan problem. Och i och med att kroken är så lätt så tynger den inte ner själva ryggsäcken eller någonting annat, så kroken märks inte när man inte använder den, utan det är först när man använder den som den kommer till användning, och att man har den så att säga jättebra, den kan alltid hänga med. Så vi har ju haft det mycket i bilen och vi har haft det mycket på kanske runt en steg, eller man kan ha den på så väldigt många olika sätt. Där man bara har den hängandes och den är inte i vägen när den inte används. En florist fick vi hit också, en riktig florist, Sofia. Hon har en kurser i blomsterbindning. Och då tänkte vi att hon ska ha med sig, för i en affär och sånt så vill man hänga upp saker på olika sätt. Ofta har man små galler, man har olika ställen där man vill bunta ihop saker. Så att vi använde hennes kunskap och det blev en jättetrevlig scen. Och det blev dessutom väldigt trevliga dofter, och det får vi inte se eller känna i filmen. Men dofterna var det som många
tyckte var det trevligaste med den scenen. Att det var så mycket dofter. Vi är drygt 20. Så det har varit många idag. Mm. Från de som har sminkat till stylist, till hårstylist eller frisör. Och så har jag haft några som har haft hand om maten. Gjort härlig trevlig lunch. Och så har vi då assistenter helt enkelt som har fått plocka fram rekvisita, bakrekvisita. Sopa och hämta saker från gatan och hämta saker från det som kallas för navet här nedanför. Det är ett vetenskapscentrum här nedanför som vi har fått springa in och låna saker hos. Så vi fick ihop det senare väldigt bra tycker vi. På Marketplace här finns det så väldigt många olika egna företagare. Och de egna företagarna sitter ju i det här huset. Så att jag har faktiskt samtalat mycket med dem. För det första att de skulle veta att jag var här. Så att de inte kom hit och ville jobba, för det hade inte gått idag. Vi har behövt mycket utrymme. Men vi har ju också en duktig fotograf som sitter här och har en egen studio. Så i bakgrunden då så har vi alltid haft honom för att han har kunnat ta stillbilder på allihopa och riktigt snygga fotobilder. Och det är det som är min lilla present idag till de som har ställt upp. För alla ställer upp gratis. Så att de som har ställt upp får därmed också en riktigt fin bild med sig så småningom när det här är klart. Och sen kommer de bilderna också användas i andra sammanhang såklart. När det gäller att promota den här produkten Loop. Tanken är att filmen ska komma ut på YouTube såklart. Man lägger upp den som en sån... som ska spelas mycket förhoppningsvis, delas ut till alla, men också på såklart på hemsidan, för Northern Well som mitt företag heter har ju en hemsida och där kommer man kunna hitta de här filmerna så småningom. Dessutom kommer förpackningarna för mina produkter, jag har två och flera produkter kommer, så kommer det finnas en film med på produkten som en sån här QR-kod, och det är ju en liten kod man kan fotografera av med mobiltelefonen, och den kommer då att visa filmen automatiskt i både affärer och annat. Så att det kommer ju vara även i mobilen kan man säga. Att den visas. Så produkten, det är en speciell krok som är gjord av aluminium. Och den kommer finnas i 5 färger. Guld, silver, svart, rosa och brons. Och banden kommer finnas i lite olika färger. Det kommer också växla lite grann med säsong. Så jag kommer att göra lite nya kollektioner framöver med olika. Men den här gången så har jag varit i Kina i höstas. Och letat upp fabriker som kan göra de här sakerna. Och där har jag också då producerat dem så att de är på väg nu i vår och komma från Kina helt enkelt.